Ja, så vi är ute på vägen igen. Vi ska tillbaka till klubben. Jag hittade någonting spännande i skogen. Är det bara för att få ett extra speed? Jo! Det känns ju inte som det. Vi går igenom den där. Balanserad sits. Det är så otroligt konstiga hästfrågor ibland som man blir så här. Vad vill ni egentligen? Men då går vi och pratar med Chrissy. Jag såg också att ni hade en liten bonusgrej där uppe i hörnet. Som jag inte gjorde någonting åt. Hej igen! Nils ringde just och sa att du hade hittat en giftig växt i skogen. Men du, jag tycker att du ska rida till huvudön och prata med Noah om det. Jag måste göra ett ärende och kan inte åka dit själv. Kan du göra det åt mig, är du snäll? Huvudön måste ju den i mitten, eller hur? Spännande. Jag tror att det kan vara vid det här... eller inte, ni vet ju inte det för jag inte spelat det. Men det finns ett lite Silverglade estate-aktig grej här. Och det ser ut som att jag hade låst upp en till häst, jag var nyfiken. Och jag säger Silverglade estate så menar jag ju självklart Silverglades herrgård eller vingård. Det är bara att jag är så insnöad på engelska termer numera. Nu ska vi titta lite grann på hur jag kan rida dit. Och jag har gått helt fel håll som vanligt. Men bron går ju där nere där vi hittade hästen förra avsnittet var det va? Så vi svänger hitåt. Oh, kolla, frågetecken. Torv, kutter, spån och halm är underlag i spilt eller box. Och ifall någon nu säger att spilt är plågeri så är det här spelet så bara skammalt att spilta fortfarande väldigt vanligt då. Jag tror till och med att det var lagligt att bygga spiltor på den tiden, vilket inte är i Sverige idag. Däremot så är det ett lagligt att ha kvar spiltor i stall där spiltor fanns från början för att man inte ska ruinera typ ridklubbar och liknande. Och jag tror jag råkar snubbla på en hoppbana. Kan jag komma ut härifrån nu? Ska vi prova den där vi ändå är här? Det kan vara kul. Om vi bara kommer ut. Vi ser också att det här är exakt samma staket som var på ridbanorna i de gamla Star Trek-spelen. Nu ska vi se här. Vi hoppar över den. Så. Vi börjar med frågan och sen tar vi tävlingen och ser hur bra det går. Det kan gå i skogen. Är näst alltid arg när öronen pekar bakåt? Och svaret är nej, ibland lyssnar den bara där ditåt. Hästen har 13 par muskler i varje öra, det visste inte jag faktiskt. Vi provar det här nu, ser hur det här går. Klara, färdiga och kör. Ja, oh, visst, det går ju att vrida kameran här också, precis som i Star Stable. Åh, herregud. Det räcker inget bra. Det räcker inget bra alls. Ah! Okej, okay, jag tror jag hoppar alldeles för tidigt. Det gjorde jag. Så jag ska hoppa jättesent. Och då går det bra. Så vi provar här igen. Eller inte. Nått en ny highscore. Okej. Okay. Vi låter det där vara och så låtsas vi som ingenting har hänt. Det är inte jag som har rivit ner allting här. Och så går vi vidare mot huvudön. Men vi tar den här frågan först. Vad håller vi tyglarna de har rider? Jaha, jag håller tyglarna de har rider. Vad sitter de fast i? Och de sitter fast i bettet som hästen har i munnen. Och armen ska fungera som en förlängning av tyglarna. Ja, det är ju precis sant, typ. Fast man säger ju aldrig det, man säger ju, för att man ska använda spö säger man att det är en förlängning av din arm. Men man säger ju inte att ens arm är en förlängning av tyglarna, eller? Om någon säger det så är det liksom, vem säger det i så fall? Jag kanske är ett fel nu. Vi får backa tillbaka, vi tar den här frågan först. Och här ser vi att vi får tillbaka en gammal fråga. Men jag är intelligent så jag kommer ihåg svaret. Som att jag inte visste det från början. Det är ju ganska låg nivå på de flesta frågorna här och sen vissa... Några är ju sådana här som den här historiefrågan som jag failade på. Jag vet inte om det var förra gången. Lite sånt kan ju vara svårt att veta. Rengör alltid läderdelen efter ridning. Vad är bäst att rengöra med? Sadel, tvål. Och om man tar god hand om sakerna räcker de flera år längre. Och ja, dock så vet jag att min chef på stallet där jag helgjobbar är... Alltså hon har lämnat kvar massa sadlar och träns på sitt loft som har legat där typ 30 år. Jag skojar inte, 30 år. Och de håller på som inte hamnar som bara den. Nu går vi till huvudön. Det här är Remington Farm vi är på väg till. Och ni ser då att ljuset här ändrades ganska markant.
Det finns ingen dygnscykel i det här spelet. Däremot så... Eller däremot, jag vet inte, 17. Det är liksom, det är samma sak hela tiden. Det här är Remington Farm. Och det här är Springdales herrgård. Det här är ganska likt på ett sätt godset Silverglade i SSO. Inte riktigt kanske, men det påminner lite åt det hållet tycker jag. Och jag tror att... det finns också ett Barbie-spel som är utvecklat av Pixel Tales. Och om ni inte kommer ihåg vad Pixel Tales är, så refererar jag till första avsnittet i den här serien. Och jag undrar om inte... För jag spelade det ganska samtidigt som det här. Jag undrar om det inte fanns sån här farm i det spelet också. Men tanken är att vi ska spela det också vid något tillfälle. Så att vi kommer gå igenom allting sånt om det är så. Nu snackar vi med snubben här som säkert är Noah. Hallå där! Kristina ringde just och berättade om de här sjuka hästarna. Bra att du gav mig ett prov av den där växten du hittade. Men du, jag måste göra några tester till och analysera det lite mer grundligt. Du kan inte komma tillbaka om en liten stund. Så ska jag måste få fram ett botemedel för de där sjuka hästarna. Jag tycker ändå att voice actingen förvånansvärt nog blir bättre och bättre. För att visserligen så stämmer det inte överens med manuset. Jag tror lite meningen ändå. Men det låter ju lite grann som att de är riktiga personer som kanske så här stammar och ändrar sig och sånt där. Vilket är väldigt ovanligt. Så det är lite nice faktiskt. Men jag tyckte inte om Antonias röst. Den kändes bara som att det var en parodi på en brittisk person. Och jag tyckte inte det kändes så schysst. Kan du rämma tillbaka till klubbhuset med den här medicinen? Du måste skynda dig. Kristina säger att hästarna blir allt sjukare. Ja, glöm det där med sån bra storytelling. Vem säger rämma tillbaka till klubbhuset? Ja, då var det tur att jag bytte hästen snabbare häst, för att nu ska du gå undan här. Jag fick inte ens utforska det här fina stället. Vi får komma tillbaka lite senare då. Vad är det här för skumväg? Jaha, var ska jag nu då? Hjälp! Var är min karta? Saknar att ha en minimap här nere så jag ser vart jag ska någonstans. Hopp, då drar vi in här. Behöver 10 minuter på mig. De driver, va? Och nu kommer vi in i skogen. Och ser ni att ljuset ändrades igen. Och att det blir så här lite vitt är för att det är en laddningsskärm. Och min misstanke är att det är för att spelet inte ska behöva ladda in för många miljöer på en gång. Så att spelet ska börja bli långsamt och trögt. Utan istället så har vi en kort laddningsskärm emellan för att hinna ladda in nya assets. I alla fall en ganska rimlig gissning skulle jag säga. Men gud, jag tänkte inte på det här. Det är ju samma muspekare som det är Star Stable också. Ser jag nu när jag satt och tittade på den. Jag har inte sett den där förut någonstans. Det har jag. Så, nu har jag remmat. Alltså, jag vet inte ens ifall dagens ungdom vet vad remma betyder. Ni vet, de säger lägg på en rem. Så det var väldigt mycket så här, gammal slang, vilket gör att jag återigen börjar fundera på vem det är som skrivit de här manusen. För att jag känner lite grann... Jag har känsla av vem som kunde ha skrivit just det där. Åh, där är du. Det var snabbt. Tack så mycket för medicinen. Du, jag måste till stallet och se till hästarna, men du kanske kan gå och se om du kan hitta Joa. Han sa att han ville visa dig något. Vi ses senare. Så hon bara sticker och jag ska hitta någon Joa som jag inte har aning om vem 17 det är. Tack! Då tar vi frågan där borta, antar jag. Jag står upp en till häst. Då ska vi titta här på den som en gång var Andalusien. Som det fortfarande är också. Den är... Alltså jag hade velat kunna... Va? Se det här. Det måste ju vara en bugg, va? Det måste ju att den halva ska vara där. Jag hade velat kunna jämföra med min häst. För jag vet inte vilken hastighet min har nu. Min häst. Samma hastighet. Så tekniskt sett så är den här lite bättre. Men jag tycker om min häst för den är jättesöt. Så vi går och ger min häst lite mat. Sen tar vi det här frågetecknet och sen går vi rätt efter Joha. Vad jag kommer ihåg så är det ett finskt namn. Jag vet att jag hade någon klasskompis vars pojkvän hette det för massa år sedan. Jag känner mig jättegammal, men jag känner mig ännu mer gammal då jag insåg för några veckor sedan att jag inte har gått i skolan på typ 5 år. Vad kan orsaka hälta vid utridning?
Törst och kyla, nej, sko i sten tänkte jag säga. Sten i skon, ja. Så det är alltid smart med det drut att ha en... Dels ska man ha mobiltelefon i fickan, ifall någonting skulle gå fullkomligt åt skogen. Och dels så ska man ha en hovkrats i fickan, eller ska, men det är ett hett tips. Men mobil bör man alltid ha med sig i fickan så att man kan ringa efter hjälp ifall någonting går helt åt fanders. Men rekommenderar starkt att ha med en hovkrats också i en annan ledig ficka. Så det här är väl Joha. Hallå, tja. Jag heter Joha. Trevligt att träffa dig. Du, jag har hört att du gillade att tävla med din häst, men du har inte provat distansrittspåret ännu, eller hur? Inte? Okej, sätt igång och prova då. Du ska se att det blir inte bättre än så här. Nu, se om du kan slå det gamla rekordet. Åh, jag älskar det här. Hörde ni någon sa, du ska se att det inte blir bättre än så här. Han lät så otroligt osäker på sig själv. Liksom som att han verkligen inte trodde på det överhuvudtaget. Åh, gud. Det här är... Det är så ovant att ha röstskådespelare i såna här spel. Och de är inte alltid jättebra. Det är jättekul. Okej, vi har 5 minuter på oss. Jag tror inte att det kommer ta så lång tid. Jag ska också att det, han säger att det är distans. Så första som händer är att det dyker ett hinder framför oss. Distans är ju mer liksom uthållighetsritt. Det gäller ju inte att man ska hoppa hinder så mycket som möjligt. Ah, nej! De här spurterna kan verkligen fälla en ibland. Woho! Nu ska vi tydligen upp i bergen här. Jaha, jag trodde att de här bergen var helt och hållet för nästa spel faktiskt. Ja. Nej, vi ska ner dit. Jaha. Gud, jag trodde att jag bara gick helt fel väg. Men gjorde jag inte. Är det så att exakt varje gång jag trycker på framåtpilen för att gasa hästen så smackar hon? Mm. Ah, skutt! Den hoppar ju som att den håller på att bränna hovarna av sig. Spring! Jag vet ju aldrig heller var nästa kontroll ska dyka upp eftersom jag inte har någon minikarta att kolla på. Men det kan ju inte vara för svårt det här. Jag har ju överlevt det förr, vet jag. Så. Och jag tar ju lite genvägar här också. Bara för att jag letar efter rakaste väg. Jag tänkte rätt på att det här var genväg. Tänkte bara att, åh, där är en pil. Dit går jag. Och det finns lite hus här omkring också. Vi är tillbaka vid klubben nu. Jag är verkligen vana att jag sitter och gasar hästen framåt så mycket som jag gör. Jag borde inte behöva det egentligen. Men det känns liksom bara bra att göra det, som att det liksom skulle funka lite bättre. Men det räcker bra. Vi klarade loppet, fick en high score. Eller högsta high score också. Ja, så där är du. Så vad tycker du? Visst är det ett härligt spår? Ja, du är välkommen att rida dig igen när du vill. Men jag tror du måste tillbaka till Kristina nu. Jag slår vad om att hon undrar vad du är. Glöm inte att hälsa henne från mig. Klart du inte undrar vad jag är. Hon ser åt mig att gå hit. Herregud. Ja, då rider vi tillbaka hem igen då. Ja, visst ja. Vänta, nu måste jag kolla här. Man kan ringa för upphämtning! Yes! Jag visste väl att jag kände igen det där, att liksom det fanns den här funktionen någonstans i det. Perfekt. Ah, nej, framåt. Så, nej. Så. Hej igen. Du, jag har tänkt på en sak. Jag är lite bekymrad över växterna som du hittade. Skulle du kunna rida tillbaka in i skogen igen och leta efter 3 gläntor där våra hästar kan beta utan att riskera att bli förgiftade igen? Titta bara efter några fina öppna platser med färskt och grönt gräs. Okej? Okay? Hopp. Och det skickar ut mig på. Så nu ska vi långt åt skogen. Ner till... Det där... Tror jag är en by. Men vet inte riktigt. Vi drar dit och kollar.
Vi får gå till rätt håll nu. Vi ger oss ut i ödemarken. Skutt säger vi. Och så går vi över hit. Och nu går vi lite offroad igen. Men det är nog lättast så tror jag. Åh, där var de här pengarna som jag såg förut. Perfekt. Kanske borde köpa lite mer grejer till hästen sen också. Och det finns lite ställen här och var ute i vildmarken där man kan sköta om sin häst också, vilket är väldigt praktiskt. Men jag vet inte om hästen blir långsammare eller mår sämre om man inte sköter om den. Jag är lite osäker på det. Kommer till en strand. Det är rätt fina miljöer i det här spelet, jag gillar det. Jag älskar fina miljöer i spel. Det här har vi haft förut. Ängets fullblod. Yes. Någon som kommer ihåg vad de tre grundhingstarna hette? Lämna en kommentar. Jag kämpar med att utbilda er, bara så ni vet det. Det är ett av mina mål på de här serierna. Nu gick jag ju helt åt pipan. Hit ska vi. Det är den bron vi ska till. Och visst är det huset jag nästan glömt. Där har vi en till fråga. Och här kommer den här jättekonstiga frågan, men det är tre takt i en kort galopp. Det ska stå takt, inte steg. Eller ja, vilken takt är det i kort galopp? Ska vi se här, vi kommer upp hit. Här tror jag att det är... Jag tror att det är en tävling här som jag hittade av en slump någon gång. Ska kika här uppe. För att jag blev så positivt överraskad att jag hittade den. Ska vi ta den här frågan bara. Vi ser om det är den jag tänkte att det är. Jag trodde det var ett annat spel faktiskt. Hälter vi utritt vet vi från tidigare fråga. Det är sten som fastnat i skon. Och som jag nämnde vid det tillfället, jättesmart att ta med sig en hovkrats i fickan om man lider ut. Nu ska vi se. Är det här det jag tror att det är? Jo, det är det, det är det. Titta här nu. Känner ni igen det här? Det här är alltså en väldigt gammal föregångare till tävlingarna där man fångar druidfjärilar. Och se upp för de röda för faro. Ska jag hoppa ut också? Ah! Jag hoppar in igen. Den där kan vi ta tror jag. Det här är mycket svårare än den i Star Stable tycker jag. Jag ska säga SSO, försöker differentiera. Så att om jag säger Star Stable menar jag oftast 15. 15 vadå? 15 rykte, 15 kronor, 15 hästar. De sa ingenting. Nej, om jag säger Star Stable när jag pratar om allt som händer i det här spelet menar jag oftast årstidsryttarna. Men om jag säger SSO menar jag liksom SSO. För att försöka göra det bättre för er, för att det är många som tycker det är svårt att veta skillnaden. Men där har vi provat den i alla fall, så har ni fått se lite fjärilar. Så nu ska vi här över bron. Vet inte ifall det blir en till laddningsskärm, jag tror inte det. Det är väl lite fint det här. Önskar att man kunde ta bort... Kall. Önskar att man kunde ta bort hela user interfacet. Kan man göra det? Nej. Prova att klicka på escape för som skulle hända, men nej. Men det går icke att ta bort user interface. Och user interface gör alltså hela det här, för jag skulle vilja kunna göra som i SSO där man kan fota hästarna på ett roligare sätt. Varför är det ett litet... En liten bild på ett hus här, jag vill veta varför. Vad den gör, är det ett stall tro? Här är ju ett stall och här är en tjej. Ser ut som föregången till Loretta. Finns det några hästar här tro? Svaret är troligtvis nej. Vad är passage? Det är en mycket samlad trav. Har vi också pratat om tidigare. Nej. Jag vet inte riktigt vad den här ikonen betyder. Är det att det är ett stall? Eller att det är en bosättning? Jag vet inte. Luddigt. Mycket luddigt. Nåväl. Vi fortsätter leta efter gläntor. Nej. Jag tror man kunde fortsätta rida med kameran. Kartan uppe. Vi fortsätter rakt fram här. Och där har vi plats nummer ett. Titta, lite terränghinder här ute också.
Även glänta nummer ett. Vi svänger hitåt för att gå mot glänta nummer två. Skönt att hästen inte är jättekänslig för vilken terräng man rider på. Så man fortfarande kan liksom rida upp för branta kullar och sånt. Eller det finns ju en gräns för den här hästen också. Men det funkar rätt bra. Ska vi se här. Där är det bara mat och vatten. Tror att den här tjejen har terrängbana sen. Klubb Dryads terränglopp. Dryad? De är ju där. Varför bor de här nere nu? Ja. Vi tar här även till glänta. Och så tar vi frågetecknet. Vad gör man med bettet innan du går in i hästens mun? Det ska inte kylas, inte smörjas, men det ska värmas i händerna eller varmt vatten om det är kallt ute. Men det är också rekommenderat att smörja hästens mungipor. Skulle jag säga i alla fall. Det ger en trevligare upplevelse för hästen. Det är inte lika stor risk att det ska vid mungiporna. Universalspråk som alla använder sig av, och det är kroppsspråk. Ska vi hitta sista gläntan. Där är vi till frågetecken, men det är långt bort så går det inte dit upp. Vi kan ta den. Sådär. Och då antar jag att vi ska hem igen. Där är en punkt. Okej. Okay. Oj, hoppsan isan. Kolla, hitta en ridbana. Vad som 17. Vad är det här, tro? Är det fjärilar här? Eller är det här? Nej. Jo, det här är fjärilspiset. Eller nej, vänta, är det? 3. Det är inte samma ställe, vad är det? Det ser inte ut som samma vägar runt om. Det finns 2 stycken fjärilställen. Visst är en fjäril där i mitten? Ja. Det har vi redan gjort en gång idag, så att det struntar vi. Liksom, titta på mina pengar, jag är ju stenrik redan. Jag behöver inte göra fler sådana där tävlingar. Jag kan bara svara på frågor. Det kanske är så att Kristina är här borta. Vi får se. Jag vill bara ha ett nytt uppdrag här. Oj, framåt, men visst är det hon som är här? Bra jobbat. Du har hittat några riktigt bra ställen. Det känns så mycket bättre att veta att de ställena är säkra för våra hästar. Jag menar, om vi skulle låta dem beta fritt i skogen igen, skulle de ju kunna hitta ännu fler giftiga växter. Sådär. Då har vi klart av den grejen. Och jag tänkte nog att vi bryter för idag också. Och så ska vi prata igen med Kristina nästa gång.